Inom ramen för The Code så har jag gjort ett antal kurser som vill utveckla en omdömeskunskap, en fonetisk kunskap hos tjänstemän, kanske framför allt. Ett spännande område är relationen mellan byråkratin och just den här fonetiska omdömeskunskapen som inte alltid går så himla bra ihop. Idag så har det här begreppet byråkrat blivit väldigt negativt. Vi behöver bara lyssna på hur det låter så hör vi att det klingar väldigt otrevligt. Man vill inte vara en tråkig grå byråkrat. Med hjälp av Max Weber så kan vi dock förstå hur byråkratväsendet uppstod. Det var ju en helt naturlig reaktion, eller idag uppfattar vi det som en bra och naturlig reaktion på ett samhällssystem som var präglat av nepotism, korruption, av att man gav varandra tjänster och gentjänster och att det var en väldigt tydlig hierarki som skrev sina egna lagar och gjorde saker och ting lite efter eget huvud. När rättsstaten uppstod så ville vi just ha ett etablerat lag- och förordningsväsen som alla stod lika inför. Så att det inte skulle hjälpa vem du råkade vara släkt med. Och det är ju byråkratens funktion, att upprätthålla den där likheten inför lagen. Och på det sättet så är vi ju alla fullt sympatiska med att det här verkligen är en funktion som behövs. Men den här negativa klangen då, den kommer ju ifrån att det finns just en rigiditet i det här. Det finns just kanske inte något utrymme för att förstå på ett djupare sätt den här situationen, den här människan och dess livssituation. Alla ska vara lika och då tar det liksom bara stopp och så finns ingen mellanmänsklig relation kvar. Och det här skulle man kanske kunna säga är byråkratens största dilemma. Det finns också en annan fara i hur byråkratväsendet har utvecklats. Och det är att man inte är tillfrågad, att det är inte meningen att man ska utöva någon sorts personligt omdöme. Utan man ska bara göra som det står. Man ska bara lyda order. Och det här har ju Hannah Arendt fångat upp som en av de största riskerna i det moderna samhället. Det hon kallar för en banal ondska. Som hon utvecklade relation till Eichmann när rättegången var i Jerusalem, när han hade deltagit i massutrotelserna i Nazityskland. För där var just problemet att han var egentligen kanske ingen ond människa. Han var bara byråkrat. Han gjorde bara som han var tillsagd. Och den här banala ondskan att människorna liksom friskriver sig från ansvar, friskriver sig ifrån omdöme. Det är ju en situation vi naturligtvis inte vill hamna i igen. Idag kan vi se att den här problematiken återuppstår kanske framförallt i relation till visselblåsare. För att det har blivit allt högre krav på att vi är solidariska med vår organisation oavsett om den är kommunal eller till ett privat företag. Så är det värsta man kan göra är att gå utanför de ramar och det man liksom är tillsagd att göra. Men visselblåsarnas funktion är egentligen, och det de gör är egentligen att följa precis Hannah Arendt när hon uppmanar oss till att vara levande omdömesgilla subjekt som tar ansvar för den miljö och de beslut som tas runt omkring oss. Här måste vi utveckla det vi idag kanske då snarare pratar om som tjänstemän eller tjänstepersoner och utveckla den rollen så att det finns utrymme för ett omdöme, finns utrymme för ett ansvarstagande. För att annars så riskerar vi att hamna i den banala ondskan igen. Och det är här som den fonetiska kompetensen, omdömesförmågan, är så viktig och är någonting vi måste se och värdera och utveckla.